Vi ska ju prata om Vattenfalls pågående brunkolsförsäljning idag. Det är en fråga som är viktig ur många aspekter. Det är en av de största bolagsaffärerna som vi kommer göra under den närmaste framtiden. Det är också ett beslut som kommer att kunna ha stor klimatpåverkan. Och därför så är det ju väldigt bra, tycker jag, att ni tar er tiden så vi får reda på hur riksdagspartierna ställer sig i den här frågan. Att vi kan ha en öppen och transparent samhällsdebatt kring det här. Det finns ju tre parter som kan besluta den här affären. Det är Vattenfall själva, det är regeringen och det är riksdagen. Jag vet att det finns olika synpunkter bland er här. Vem som har det största ansvaret och hur den här beslutsprocessen kan gå till och när så att säga olika parter kan vara delaktiga i den. Det är inte det vi ska diskutera idag, utan snarare vad era partier vill att vi gör med brunkolet och de tillgångar som Vattenfall sitter på idag. Jag ska lämna över till M. Pettersson som är moderator. Ja, tack. Ja, vi har som sagt, idag har vi folk från Centerpartiet, Kristdemokraterna, Liberalerna, Miljöpartiet, Moderaterna, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Vattenfalls styrelse har sagt att de inte vill öppna några nya kolgruvor. Tycker ditt parti att det är ett bra beslut? Vi kan börja här. Jag tycker att man kan vara kort och koncis. Vi tycker att det är bra. Ja, också. Ja, och för det, den åsikten delar vi nog alla, att kolet ska vara kvar i marken. Ja, det är bra. Och det står ju i regeringens överenskommelse att brunkolsexpansionen som inleddes under förra perioden ska avbrytas. Jag tycker att det är bolaget som ska avgöra själv man använder de tillgångarna, också kopplat till den här stundande eventuella affären. Då tittar man på det och den vattenkraft som ingår i budet och så också. Och då gör de en samlad bedömning som de har att stämma av med regeringen. Ja, och jag har också det största förtroende för bolagets ledning som ju har följt de här frågorna och där vi har en dialog pågående. Så att det stödjer jag. Ja, jag tycker det är bra och man kan väl säga att det här är ett direkt resultat av ett politiskt beslut som gjordes av de två regeringspartierna. Och jag tycker att det är ett utmärkt beslut. Men och en försäljning då som diskuteras nu, det riskerar att leda till att nya gruvor öppnas. Tycker ditt parti att man borde ställa krav på den försäljningen? Då tror jag vi kan börja faktiskt med Lars Hjelmred. Jag tycker det ska ställas flera krav i detta. Vi har alltså varit tydliga för Moderaterna att vi är öppna för en eventuell försäljning av detta. Och då handlar det om att Vattenfall tillsammans med regeringen måste titta på alla relevanta delar. Det handlar om miljö och övrig hållbarhet. Det handlar om ekonomin såklart. Det handlar om strategin för Vattenfall som företag. Och då får de göra en samlad bedömning och titta vad som är rätt och riktigt. Lämna över detta i regeringens knä. Och så fälls avgörandet där. Och sen har vi regler, alltså lagar som styr ansvarsfördelningen mellan riksdag och regering. Och gör man en bedömning från regeringens sida att det här är så pass omfattande affär att enligt lagarna kräver att riksdagen är med och fattar beslut, ja, då kommer ju vi och andra partier när det kommer till riksdagen titta på delar i affären. Men det betyder det att du då tycker att liksom de ska samla bedömning, inte att det ska finnas specifika krav från ägaren mot Vattenfall när det gäller just miljö? Det är ju väldigt tydligt. Riksdagen har ju alltså fattat ett beslut, ett ägardirektiv för Vattenfall där det står att Vattenfall ska vara ett av de ledande företagen i energiomställningen. Det är det som styr det företaget. Men den aktiva dagliga styrningen, det görs ju av regeringen i dialog med Vattenfall och så sköter Vattenfall den operativa delen. Det där kanske vi kan komma tillbaka till sen och se om det, vad andra partier tycker om det. Vill Pernilla svara på frågan om kraven? Jag tror att det är bäst ni skickar den frågan. Jag har ju tyckt att det hade varit bra om man hade kunnat ställt miljökrav så att säga på en köpare då. Eftersom man kan göra det när man säljer en verksamhet så kan man från en köpares sida ställa krav så att säga genom det som man brukar kalla för alltså en företagsvärdering då, due diligence. Men det är ingen jurist riktigt som har velat svara på de här frågorna om det går att göra tvärtom. Det hade ju varit väldigt spännande i alla fall att se om man kunde ha gjort det. Och sen är det ju precis som Lars säger att de tyska politikerna och befolkningen måste ju
Alltså om man nu tänker att de har kommit så långt i sin energiomställning, så är det ju märkligt om de också inte tycker att det är bra om man inte använder kolet. Och att faktiskt inte så att säga medverkar till också att det fortsätter att brytas då i den omfattningen. Så det är klart att Tyskland måste själva ta sitt ansvar där också. Okej, tack. Vill Jens svara på frågan om att ställa krav? Ja, vi i Vänsterpartiet tycker inte att Vattenfall ska sälja överhuvudtaget, utan det vore bättre med en utfasning av kolet. Nu är det här uppe till försäljning, och då är ett minimikrav borde vara krav, både miljökrav och ekonomiska krav. Och vi ser nu de två budgivarna som finns kvar, det är två riktiga skumraskföretag, helt och hållet utan miljöambitioner. Tack! Lars Tyskling, vill du berätta vad ni liberalerna tycker om att ställa krav? Ja, det är väl bra om man skulle kunna ställa sådana krav, och det kan man väl göra så långt det är möjligt, och det är lite som Pernilla säger, och jag vet egentligen inte riktigt vad som är möjligt, men det gäller ju ändå att hålla fast vid någon slags rollfördelning i detta, att det har ju nämnts från flera håll här att I grunden är det ju Tyskland själva som, och tyska politiker som har hand om, måste ta ansvar för sin egen energiförsörjning. Ja, det som är mest intressant idag tycker jag ändå här är vad riksdagspartierna tycker om just styrningen av Vattenfall, kanske inte om exakt vad som ska göra sitt tysk energipolitik. Det är ju en lite större fråga, tänker jag. Men Lise, vill du svara kring kraven? Ja, Miljöpartiets åsikt är tydlig att brunkolet bör stanna i marken. Sen har vi ju den komplicerade situationen med att Vattenfalls styrelse idag äger processen inom ramen för de ägardirektiv som riksdagen fastslog 2010. Och där var ju Miljöpartiet tillsammans med Socialdemokraterna och Vänsterpartiet överens om ett motförslag att ställa tydligare klimatkrav i ägardirektiven. Så att idag är det ju inte juridiskt möjligt, vad jag förstår, att ställa specifika krav på försäljning, utan Vattenfalls styrelse äger processen. Och om det är så att det här finns en riksdagsmajoritet för en tydligare klimatstyrning, ja, då skulle riksdagen ha möjlighet att formulera nya ägardirektiv som skulle kunna ge en tydligare styrning av Vattenfall. Tack Lisa. Vill kanske Per-Arne Håkansson ta över där kring vad Susanna tycker om krav, och sen ska du få komma in också Helena, jag vet, ni är många. Vad tycker ni om kraven? För det är ju intressant nu när liksom Vänsterpartiet vill ställa krav, Miljöpartiet pratar om liknande, och både Liberalerna och KD är öppna för det, så det börjar ju närma sig riksdagsmajoritet. Ja, alltså krav, miljökrav och krav på en hållbar energiförsörjning och hållbar utveckling och så, de kraven finns ju hela tiden, och de finns ju med i alla sammanhang som vi agerar inom energipolitikens område. Sen har ju Vattenfall en roll som ett företag som ska vara konkurrenskraftigt, och det behöver ju Vattenfall vara för att i sin tur kunna göra de framtida satsningar som krävs för att leva upp till den hållbara utvecklingen. För Centerpartiets del så har vi velat sälja de europeiska delarna ända sedan 2010 och satsa pengarna som man får på förnybar energi. Och det har vi varit tydliga med hela tiden. När det gäller ägardirektiv och ändra dem, så är ju det möjligt. Och om Socialdemokraterna och Miljöpartiet är överens, så kan ju ni ta fram förslag på nya ägardirektiv och komma till oss och diskutera dem. Men något sånt har vi faktiskt inte sett. Och så länge ni inte gör det, så tycker jag faktiskt att ni skramlar med ganska tomma tunnor. Pernilla. Nej, men jag delar ju Helenas synpunkt där. Och om det är så att man istället då skulle gå in och göra en planerad avveckling, och som vi pratade om här om dagen, när det handlade kanske om att lägga den verksamheten i en särskild stiftelse till exempel. Ja, det är kanske en möjlighet som man behöver fundera över. Jag vet inte. Jag tror vi är ensam väldigt mycket här om att det här kanske var, det var något väldigt dumt äventyr från början, och att brunkolet ska gå i marken. Det är liksom, det är ju inget, det är ju nästan en förutsättning för att vi överhuvudtaget ska kunna uppfylla, ja, typ Parisavtalet. Men frågan om brunkol har engagerat Miljöpartiet under mycket lång tid, därför att det är en stor klimatfråga. De här utsläppen i Tyskland är ju större än Sveriges totala utsläpp.
Därför är Miljöpartiets åsikt att brunkolet ska stanna i marken. Det deklarerade vi tydligt inför valet. Det var Miljöpartiet och Vänsterpartiet som hade den tydliga åsikten. Jag är glad om det nu är så att det är fler partier som börjar engagera sig i den här frågan ur ett klimatperspektiv. Miljöpartiets engagemang kommer fortsätta att vara starkt. Men det är ingen idé att lägga fram förslag till riksdagen om det där inte finns möjlighet att få igenom sitt förslag. Ja, nej, men jag tycker att det låter sammanfattningsvis som att frågan om för eller mot försäljning inte egentligen är så principiell som den har skildrats i media, utan att det finns fler olika aspekter här, både pris, vem som kommer att köpa det här och vad det bolaget har för avsikter, och därmed då kopplat en del liksom, miljö. Krav i samband med den här försäljningen verkar också finnas en del öppningar för. Och det blir väldigt spännande att se då ifall Vattenfall skulle ha fram ett förslag på bordet, vad som, om det finns en öppning i riksdagen att kanske se över ägardirektiv eller diskutera den här frågan bredare. Jag hoppas det i alla fall. Så tack igen för att ni var här. Vi ger en applåd tycker jag.